Givetvis mycket besvikna miner här i Malmö Redox efter att ni har torskat med 6-3 mot Växjö borta, eller mot Elias Pettersson kanske man skulle kunna säga. Vad händer här ute idag? Ja, men jag tycker vi börjar matchen helt okej och vi skapar lite av bra fart och sådär. Ett par skit, eller något skitmål åt varje håll och sen något mål man vill ha tillbaka åt varje håll också. Men sitter en hyfsad sits efter första perioden. Men sen är andra perioden helt jävla bedrövlig om man ska vara helt ärlig. Så att den är pinsamt dålig. Vi torskar med 4-0 tror jag. Och vi låter ju deras skickliga spelare ha låda. Och tar inte kampen och spelar fysiskt som man måste göra för att dra ner farten på dem. Och göra klart sina situationer utan vi blir små. Tar ett snack i pausen, sen tycker jag att tredje är ju bra. Men samtidigt är matchen död. Så att, men jag tycker ändå tredje rycker vi upp oss och tävlar lite bättre. Och vinner den och ja, vi rycker upp oss lite, men första, vad är det, 12-13 minuterna i andra är ju katastrof. Men det var en match, vi får lägga det bakom oss. Vi har mycket att spela för och måste fokusera framåt och ta nya tag och också gå ut med lite större mod. Men alltså det jag känner, visst, ni är ju inte bra försvarsmästare och ni gör de stora liksom, men de måste ju väldigt lömska möta, för de kan ju spela ut sitt register. Det är ju strunt samma för dem om de tappar ett mål bakåt. Ja, så kan man ju säga på det nu, men de, ja, men de är skickliga liksom. De slår dit några puckar som inte är standard, det är tunnlar hit och dit och vi har en jävligt bra boxplay, men de slår dit puckar och det är klart de känns avslappnade och fina, men samtidigt har de varit det hela säsongen, så det är inte så mycket att snacka om, utan vi tog dem i början på säsongen när de inte gick så bra. Sen dess har vi inte varit riktigt nära dem om man ska vara ärlig, så att, vi har lite att grubbla på där, men det är ett skickligt lag, många skickliga spelare, många som verkligen går på ångerna och vi gav dem jävligt mycket i andra perioden att få göra sina grejer också, hamna på mellis och sådär, och då är de ju fruktansvärt bra. Ni tar en timeout där efter 4-2, så kommer 5-2 ganska omgående direkt efter, det är sånt man absolut inte vill ha. Nej, det är sant, helt sant, och det bygger ju inte energi direkt. Och sen, har vi någon bra ingång sen, jag tror att det står kanske 5-2 då, och får upp den tillbaka och har bra trafik på mål, skjuter på benskydd och sen ställer målet åt andra hållet, så ringer en gång till istället för att vi har chans att göra 5-3, så blir det 6-2. Så att, nej, de gjorde allt rätt i den perioden och vi gjorde kanske inte det. Nu är det ju så att slutspelet kommer, oavsett hur det har gått här. Ni ska spela slutspel eller socialt slutspel, beroende på vad man kallar det. Men ganska stor chans att ni får spela topp 6 så som det ser ut eftersom HV förlorar och Luleå förlorade. Ja, vi sitter väl i samma sitt som vi gjorde innan matchen, bara en match mindre och spela. Och återigen, vi går ut för att vinna matcher, det är det handlar om. Och vi måste vara fokuserade, liksom se till att vara stora och tro på oss själva och spela vårt spel här. Vi har en bra chans sista matchen och vi ska ta den. Mora väntar, då möter ni ett lag igen som inte kommer ha någonting att spela för, klara för kval och kan inte komma någonstans i tabellen. Ännu en lömsk motståndare som kan spela ut. Ja, men på något sätt tycker jag alla lag är lömska motståndare. Sen om de inte har något att förlora och de gamblar och sådär, över tid hade det varit bästa sätt att spela, att man gjort det jämnt. Så att, jag tror det måste vi vara skickliga nog att lösa i sådana fall och straffa dem för det. Och sen måste man ju vara disciplinerad. Vi tar ju mycket utvisning i andra perioden och sådär också. Så är man disciplinerad och spelar klart försvarsspelet så har man bra chans att vinna sådana matcher. Idag lyckas vi inte liksom få ihop det där, utan det måste vi såklart göra mot Mora, men samtidigt så ska vi se det som en rolig utmaning och att vi har satt oss i en bra sits. Så återigen, vi har sagt det förut, skulle vi fått det här med någon gång kvar inför säsongen med den målsättning vi har, så tror jag alla skulle ta det, så vi får ta det med glädje. Ja, ni måste hitta en bra känsla inför slutspelet trots allt, så det är bara lördag ni kan ta sikte på nu och ta det därifrån. Ja, men absolut. Vi måste liksom gilla läget på något vis. Vi håller på med det bästa vi kan göra här ute. Spelarna har sina drömjobb och vi tränare också, så att vi måste gå ut och älska det här och verkligen driva varandra framåt på ett positivt sätt. Och det bästa sättet att göra det är att släppa den här matchen och gå vidare och verkligen fokusera på att förbereda sig. Och sen göra säsongens bästa match nästa match.